lite tjatigt kanske när jag kommer tillbaka till de här sakerna flera gånger, men snurrar det igen. Jag tycker ska bara flytta mig lite. Så. Vi är med där igen. Då är vi igång igen. Mm. Jo, som sagt, här finns i det tekniska protokollet slutsatser eller kommentarer i hallen, sovrummet, vardagsrummet, köket vad gäller kring diskbänken. Men det finns ingen sån kommentar just vid köksfönstret. Rimligen den centrala platsen för det här brottet. Där kommer det aldrig. Inte har skrivit att här finns inga tecken på strid. Nej. Men vi har dokumenterat och talat om vad vi ser och utelämnar den delen till den som gör bevisvärderingen. Att den här soffan som är förflyttad då ett antal centimeter. Stolen, om den nu var förflyttad kommer jag inte ihåg. Men den platsen beskriver vi ju mer detaljrikt. Ja, men ni kommer aldrig till någon... Alltså ni gör slutsatser i andra delar av lägenheten, ja. Men just där det är som allra viktigast, där kommer aldrig någon slutsats. Ja, men det tror jag att det framgår. Det borde ju framgå för den som läser protokollet. Alltså, inte en slutsats utan hur ser det ut på den platsen. Och sen den som läser det, den får göra värderingen av vad bevisar detta eller vad visar det inte på. Men på alla andra platser så har ni gjort en tolkning, ja, lämnat en kommentar. Det är för att då har man just svept över mycket större ytor och inte så många bilder heller på det området. Men jag just här... Sammanfatta med det, ja. Men just här, varför utelämnar ni... Ni måste ju ändå ha kommit, alltså att det ni ser måste ju ha lett till någon slags slutsats. Ja, den slutsats vi har dragit där, alltså det... Den är inte så att man bara säger, vi ser ju att grejer är flyttade. Men varför de är flyttade kan vi inte ta dem. Om det beror på strid eller inte strid. När man säger att det är inga tecken på strid i köket, inga tecken på strid där inne. Men det med inga tecken på, det betyder ju inte att det inte kan vara strid. Det kan ju förekomma strid, men vi har inga tecken på det. Och i köket där, när vi pratar om möblerna, så är de bevisligen flyttade. Varför de är flyttade vet vi inte. Men vilka möbler menar du? Det är mer än soffan. Soffan är skjuten 10 cm vid något tillfälle. Ja, och sen stolen, hur var det med den? Jag kommer inte ihåg om den har... Ja, ni säger att det är spån under den. Det... Ja, precis. Ni säger i vart fall inte att den är flyttad. Nej. Utan det ligger sågspån under, men när de har kommit dit, det är svårt att säga. Ja, precis. Det som gjorde att kollegorna... De som kom upp i lägenheten där tidigt, inom några minuter, rubricerade det här som mord, betraktades som ett brott, var att det låg någon stol kullvält i köket och sen låg den här marmorskivan, bänken låg nere på golvet. Och det anges som den direkta orsaken till att de blev misstänksamma och tog med sig den här personen in. Har du någon minne av dina intryck av den kullvälta stolen och på den låg en sån här dyna som hade fallit av stolen? Så den ligger, så stolen är vält och sen har då dynan fallit ur. Ur sätet, va? Ja, ja. Och sen den här blomskivan. Har du någon minne av hur du tolkade? Vet jag att, det vet jag att den var täckt med dammlager. Den hade legat så länge tid. För att när du sen flyttar på den där fönsterbänken så har du klart alltså ingen damm under den då, i förhållande till mängden damm bredvid. Så när du flyttar på den, rubbar den ur sitt läge då ser du att den har legat ett tag. Om jag säger ett tag, då menar jag att det kan inte ha skett precis innan vi har kommit hit. Så att marmorskivan har inte rivits ner i samband med ett eventuellt bråk? Ja, det skulle jag nog vilja påstå. Minns du hur det var med stolen som låg omkullvält, som låg bredvid bordet? Ja, låg inte den borta vid köksbänken? Ja, just det där borta låg.
kommer inte ihåg vad vi drog för slutsatser av det. Jag vet inte om jag fick någon uppfattning i tid hur länge den hade legat. På golvet mellan bordet och köksskåpen ligger en omkullvält stol och sittdynan ligger löst intill. Inga skador iakttas på stolen och ej heller på köksinredningen. Det har ej varit möjligt att konstatera var denna stol tidigare funnits. Man ser som sagt hur det ligger ju flera stolar. Där ligger en dyna som inte hör till, alltså där ligger en dyna men det finns ingen stol till den. Nej. Där är en kullvältstol vars dyna ser ut att bara klonk har fallit. Vet inte hur du tolkar det, men är stolarna tecken på strid? Ja, alltså tecken på strid, det är svårt alltså att säga egentligen när man säger så att det är tecken på strid, men det indikerar att någonting har hänt, om man säger så. Någonting har hänt i området. En stol ramlar inte själv. Men varför stolarna ramlar här, det vet jag inte. Men helt där, det är bara som du säger, det är dyna som har ramlat ur stolen. Det är det som har hänt. För att det är så att säga, det centrala det är ju att hovrätten skriver att det utrett att det har förekommit bråk i lägenheten, konstaterar hovrätten. Men då vill jag lägga till, jag vet inte om hovrätten då pratar om platsundersökning eller om de pratar om vad vittnen har hört. Det kan vi se här vad som står i domen. Det står att det är utrett att det förekommit bråk i lägenheten. Och då hänvisar man till oväsen genom att en man och en kvinna skrikit åt varandra. Och det säger man det har skett mellan de här två personerna. Dessa förhållanden talar med styrka för att det är Ari Mattinen som förpassat henne ut från fönstret. Här tillkommer främst följande förhållanden. Utredningen visar att fönstret som kärvade något i ramen var tillslutet strax efter dödsfallet. Åklagaren skriver i gärningsbeskrivningen att det var helt stängt. Delar du uppfattningen att det var fönstret, köksfönstret var helt stängt när ni kom dit? Jag vet inte vad vi skrev. Alltså den här nej, handtaget var ju uppe. Det var inte reglat. Men det var tillslutet. Utredningen visar också att det är mindre sannolikt att fönstret genom drag skulle kunna gå igen på det viset. Visade eran utredning att det var mindre sannolikt att fönstret genom drag skulle kunna gå igen på det viset? Det där, nu är det sådana tolkningsgrejer som jag egentligen inte ska ge mig in på. Nej. Därför att jag vet inte hur det ser ut när det gäller drag och så vidare. Vad hände? Och om någon har skjutit igen fönstret. Jag kan bara konstatera att när vi kommer dit så att fönstret igen, men det är inte reglat, det är inte låst. Men ni gjorde ni skriver i det tekniska protokollet, skriver ni lite grann om det här frågan om drag. Ja. Kan du berätta hur det gick till? Hur konstaterar ni det? Ja, det är det med man, alltså en rekonstruktion, det är ungefär som jag säger, jag vill inte göra rekonstruktionen för att det går aldrig att komma riktigt nära. Jag spelar golf. Och när jag slår andra slag så tror jag att det ska bli likadant som första slag. Och det är sällan det blir det. Fast jag gör exakt likadant, tycker jag. I det här fallet så talas det om det blir korsdrag. Och jag menar, det säger sig självt. Om dörren är öppen, porten är öppen nere och du öppnar ägnes dörren, vad händer då? Vad händer om den är stängd? Vad händer om någon granne öppnar en dörr samtidigt som du öppnar dörren? Alltså, men det är nästan ogörligt att säga någonting om det. Men gjorde ni en utredning? En regelrätt utredning av... Nej, det vill jag inte påstå att det har gjort. Står det i protokollet? Ja, det står både i åtalet och i domen att det har skett en utredning, att det är utrett. Då undrar jag bara på vilket sätt ni utredde det. Det var nog bara känna om det var drag i fönstret. Jag har inget annat minne än så.